va? Ja, skaplig. Vilken öring. Vilken fin öring, Claes. Jävligt. Jävlar vad han dunkar i. Det har vi gjort lite där. Vita powerbait slog till igen. Ja, det är en stas. Gud vad man i den lek med hela fisgrejen. Nej, den där kan jag sätta i igen. Inviga mitt ismetarsjö. Jajamän.